Hej, det här är Joe Labero som ringer från Las Vegas. Om du sett mig har tankar på SD1 utan att betala och tänker att ja, det där var väl inget. Han har ju laddat ner SD1-appen och betalat direkt i mobilen. Då vill jag säga att alla andra kanske använder SD1-appen. Inte jag. Det var riktig magi.